God morgon och välkomna tillbaka. Ja, Elisabeth, det är en liten specialare idag, eller hur? Ja, det kan man säga. Det händer ju jättemycket saker hela tiden. Men det finns ju några stora konflikter som liksom ligger och bubblar hela tiden på planeten som kan påverka oss alla. Så vi tänkte titta på dem lite idag. Ja, och vi inleder med att det här historiska, när det undertecknades INF-avtalet, nu inte existerar längre. Nej, så är det ju. USA har dragit sig ur INF-avtalet och Ryssland hakade genast på och gjorde detsamma. Och det handlar ju om det här avtalet som skrevs på 87 mellan Reagan och Gorbachev. Då fanns ju en väldig oro för kärnvapenkrig. Det stod massor av robotar utplacerade i Europa. Avtalet ledde till att man skrotade flera tusen. Men nu så är det här avtalet dött, kan man säga. Det finns inte längre. Ja, Trump ställde ju ett ultimatum mot Ryssland för ett par månader sedan och så gick det ut i lördags. Vi ska höra vad Putin sa. Подождём. Пока наши партнеры созреют для того, чтобы вести с нами равноправный, содержательный диалог по этой важнейшей тематике и для нас, и для наших партнеров, да, и для всего мира. Ja, det var Putin det som pratade om mognad och annat. Men det här avtalet var väl extremt viktigt då, speciellt under kalla krigets dagar eller efter det. Men hur stort betydelse har det här avtalet haft idag? Ja, alltså det här sågs ju som en bidragande orsak till slutet på kalla kriget, att man enades om detta. Men det här att USA anklagar Ryssland för att bryta mot avtalet, det är ingenting nytt. Det är inget Trump har hittat på. Det gjorde redan Obama 2014. Och det handlar om att Ryssland har utvecklat en robot, en medeldistansrobot som USA menar bryter mot avtalet. Ryssland å andra sidan säger att så är det inte alls. Lite oklart hur man kan hävda det eftersom avtalet uttryckligen förbjuder såna här robotar. Mm. Men de menar att USA också brutit mot avtalet. Att man kan använda de här ramperna för missilförsvar som USA har placerat ut i Europa till att avfyra offensiva vapen också. Och när vi lyssnade på Putin så det är ju ganska milda ordalag, men vad är det han säger egentligen? Han säger att ja, hoppar ni av så gör vi det också. Och man kan ju säga att båda sidor nu beklagar ju naturligtvis att den andra sidan tvingar dem att hoppa av det här avtalet. Men man kan ju också se att båda är nog samtidigt lite lättade över att slippa vara bundna av det här avtalet. För att både USA och Ryssland är ju bundna av INF-avtalet, men Kina är det inte. Mm. Så Kina har ju kunnat fortsätta utveckla vapen precis som de behagar. Och nu blir då både Ryssland och USA fria att göra det också. Så att det här är lika mycket riktat mot Kina som mot Ryssland. Och vad innebär det här säkerhetspolitiskt för världen? Ja, det innebär ju en ny kapprustning, kan man säga. Inte riktigt på samma sätt som under kalla kriget, men det är ju en kapprustning som står för dörren. Och frågan är ju också vad som händer med andra avtal, det här startavtalet till exempel som ju ska förnyas om 2 år. Det reglerar ju då antalet kärnvapenmissiler i världen. Det är ju det vi brukar kalla för nedrustningsavtalet. Och det ska förnyas och John Bolton, Trumps rådgivare, har ju sagt att han vill skrota det också. Han vill egentligen skrota alla såna här avtal. Dystopikerna menar ju att med den stora andel kärnvapen som finns i världen just nu så kommer vi förr eller senare få någon form av katastrof. Vilken så att säga, politisk kraft, finns det några politiska krafter som driver kampen mot kärnvapen idag på en internationell nivå? Ja, det finns ju naturligtvis fortfarande en fredsrörelse och de som driver kärnvapenreglering. Sverige trycker ju på där till exempel. Men man kan ju se att även, det är inte så att vi kommer få ett kärnvapenkrig imorgon, men det är ju en början till en ny kapprustning i världen. På sikt så kan det ju få konsekvenser om det finns fler vapen i omlopp helt enkelt. Mm. Ja, vi fortsätter till Trumps andra huvudvärk. Vi ska vidare då till Venezuela och i helgen har då präglats av demonstrationer på Caracas gator igen då mot sittande presidenten Maduro. Men vi ska börja med att titta på vad en annan avgörande händelse, nämligen en general, vad han säger. Desconozco la autoridad irrita y dictatorial de Nicolás Maduro y reconozco al diputado Juan Guaidó como presidente encargado de la República Bolivariana de Venezuela. A mis compañeros de armas les pido que no le den la espalda al pueblo de Venezuela. No repriman más. Si por las infinitas amenazas de las que hemos sido víctimas todos en la Fuerza Armada y tienen temor de manifestarse, mejor quédense en sus casas.
Ja, det var en militär general då och som går ut och tycker till. Militären är ju väldigt viktig att ha på sin sida i Venezuela, har varit så länge. Så, vad betyder det här? Ja, den här generalen, Yanes, han är ju chef för flygvapnets strategiska planering. Och han är den första högt uppsatta generalen som faktiskt deserterar och uppmanar andra att göra detsamma. Han säger att 90% av militären är emot Maduro, men det återstår väl att se om det stämmer. Militären har ju otroligt stort inflytande i Venezuela. Inte bara för att det är de som sitter på vapnen och makten på det sättet. Utan militären har också en speciell roll i Venezuela. De hölls ju mest i barackerna tidigare. Men Maduros företrädare Chavez, han gav militären en helt annan roll. De var ute och delade ut mat åt fattiga. De hjälpte till med transporter på landsbygden. De renoverade vägar och skolor. Och de blev ju på något sätt... Man stödde sig på militären för att genomföra den här bolivarianska revolutionen. Och de har blivit revolutionens väktare. Och många militärer har ju belönats för detta med politiskt och ekonomiskt inflytande. Så militären finns ju på många viktiga poster i samhället idag. Ja, du har redan nämnt hans namn, men John Bolton, USAs Trumps säkerhetsrådgivare. Han har ju twittrat också flera gånger och stöttat både Guaidó och general Yanes här. Varför är det här så viktigt för Trump? Ja, det är ju inte alltid som USA griper in så här stort när det är en diktator som plågar sitt eget folk. Men nu handlar det om en socialistisk diktatur som har nära band till ärkefienden Kuba. Och dessutom så är Venezuela väldigt strategiskt viktigt. Det här är ett land som har världens största oljereserv, mer olja än Saudiarabien. Och USA betraktar det här som sin intressesfär naturligtvis och är inte glad över att Kina och Ryssland har fått stort inflytande över oljan och över Venezuela nu under Maduro. Det pratas ju till och med då om att Guaidó säger då oppositionsledaren att militära styrkor uppsökt hans hem, alltså av ryskt ursprung eller i alla fall stödda av Ryssland. Kan det här utveckla sig till någon form av konflikt då, även då mellan USA och Ryssland och kanske till och med Kina också på andra sidan? Ja, på sikt kan det ju naturligtvis spåra ur till det. Ryssland har skickat några hundra militära rådgivare, har länge sålt vapen till Venezuela. Och USA, Trump utesluter ju fortfarande inte militär intervention som ett medel i den här konflikten. Men John Bolton, han säger ju att det är ju inte första valet nu, utan nu försöker man framförallt sätta ekonomiskt och politiskt tryck på Maduro och försöka svälta ut honom för att få en annan lösning. 12 februari är ett viktigt datum, varför då? Ja, det är Guaidó som uppmanar till mer protester i Venezuela. Och han sätter ju också tryck på armén nu till exempel genom att han planerar att föra in humanitär hjälp till gränsen för att utmana militären och se om de verkligen vågar stoppa den och så vidare. Ja, vi fortsätter till ett annat land som USA har konflikt med just nu och det är Kina, jättelandet i öst. Och där är det så att vi har ju då en pågående handelskonflikt eller ett handelskrig man pratar om. Och det har gått lite upp och ner senaste veckan. Dels har man haft ett möte då USA och Kina, man har suttit ner, det är väl bra. Men sen har ju samtidigt då USA väckt åtal mot den kinesiska telekombolaget. Sorry, Huawei, förlåt mig. Ja. Ja, och det här är ju inte vilket företag som helst. Det här är ju en kronjuvel för Kina. Det är ett företag som ska bli högteknologisk mästare i världen. Och de anklagas nu av USA för teknikstöld och brott mot sanktionerna mot Iran. Och det här menar ju Kina då är ett politiskt åtal som försöker stoppa kinesisk industri. Och på sätt och vis kan man ju säga det, även om det då skulle ligga någon sanning i de här anklagelserna, så är det ändå, används ju politiskt i ett stort spel här. Och Kina har ju gjort lite samma sak. När Huaweis finanschef greps i Kanada så tog det ju inte lång tid innan Kina grep 2 kanadensiska affärsmän i Kina och anklagade dem för brott mot rikets säkerhet. Mm. Så att här använder man ju då juridik i ett politiskt maktspel. Men hur mycket är det här liksom en politisk dans på högsta nivå? Hur mycket påverkar det handelsutbytet, det vardagliga, mellan länderna? Ja, man ser ju till exempel nu att den kinesiska turismen till USA har ju minskat förra året med 20% under sommaren. Kanske inte bara beror på handelsavtalet, även om det är den kinesiska ekonomin som saktar in lite också. Men det kan ju också vara så att det inte är riktigt politiskt korrekt nu att åka till USA för kineser. Mm. Men vilket av de här två länderna har störst ekonomisk muskler att klara av en sån här fight, om det nu skulle bli det på riktigt, så att säga, ett handelskrig? Ja, USA är ju fortfarande den största spelaren och det är ju Kina som har lidit mest av det här handelskriget så långt. Så på det sättet kan man ju säga att
Trump har ju trots allt lite trumf på hand där. Men å andra sidan så ses det ju som en svaghet hans sätt att lite yvigt bara skälla på alla fronter. Och det är ju inte alltid han fullföljer det, så att Kina kanske, om de håller huvudet kallt, ändå kan dra det längsta strået här. Ja, och vad är det viktigaste på Trumps agenda i den här konflikten? Ja, det är ju, han anser ju att Kina har så att säga på ett orättvist sätt liksom profiterat på USA:s teknologi och sålt för billiga varor i USA. Så att det är ju det här handelstullarna nu som... Det finns, de har ju gjort en 3 månaders vapenvila kan man säga, och den går ju ut om en månad. Och båda sidor har ju annonserat nya strafftullar om man inte hittar en lösning. Mm. Men Trump säger ju att det går jättebra i de här förhandlingarna. Så att, Jag läste någon... Alltså vi kommer ju till ett kinesiskt nyår som inträder imorgon. Går in i grisens år. Ja. Och då läste jag någon kinesisk astrolog då, som kanske inte helt otippat hade spått att det skulle bli väldigt svettigt för Trump det kommande året. Ja, håller du med om den här analysen? Ja, men det är väl rätt svettigt för Trump redan. Så det är väl en ganska klok analys skulle jag kunna tänka. Ja. Men de tre konflikter vi har pekat ut här nu, alltså den med Ryssland och så Venezuela och så Kina, vilken av de här tre skulle du säga är svettigast i så fall för Trump i det här läget? Jag tror även om Venezuela är stort och även om kärnvapen nedrustningen naturligtvis är en stor fråga, så tror jag ändå att det besvärligaste just nu är handelskonflikten med Kina, för att det har ju stor betydelse för världsekonomin och båda ländernas ekonomi. Mm. Ja, tack så mycket Elisabeth för att du kom hit och satte fokus på de här tre grejerna, och välkommen snart igen.